allihopa! Välkomna till april månad, påskens månad. Och dagen till ära har jag tagit fram Sunny Flirt som är mitt gula härliga sidenmönster och ska ge er lite skaptips med. Det är ju 2019 års fjärde knyttips som kommer ske nu. Och det sker tillsammans med en liten historisk tillbakablick. Och det gäller huvudduken som är vår har funnits i allmogen sedan 1500-talets början, och då vek man den helt enkelt på tre och tog den över huvudet, knöt den under hakan och kallade det för, just det, huckle. Och det är det som påskkärringarna har nu när de far iväg till Blåkulla. Men så kom man väl på att det var praktiskt, för jag kan tänka mig att det höll borta håret när man städade, och då kallades det kort och gott för, när man knöt det så här in där bak, då kallades det för en snibb. Tycker jag är jätteklädsamt och fint. Men sedan 1800-talets början ungefär så har alltså det vi idag känner som chalett figurerat in och ut i modet. Och nu för tiden så har det kommit namnet bandana från hindi och betyder kort och gott tyg på huvudet. Men mitt tips idag, det är de stora stilikonerna från 40- och 50-talet. Audrey Hepburn och Grace Kelly när de körde runt i sina fina cabriolet i Cannes. De tog ju chaletten och knöten här bak. Jag kan tänka mig att det var jättebra för att skydda håret, men så är det ju så snyggt. Passar jättebra en sol idag, tycker jag. Eller vad tycker ni? Glad påsk! Ha det så jättebra! Hoppas ni har blivit lite klokare på skeletten eller huvuddukens historia. Ha det så jättebra! Puss och kram! Hej hej!